välkomna till Hatstore Arena. Här ikväll där vi har ett hett lokalderby med Kalmar mot Nybro. Som skjuter, bra styrning, pucken ligger fri, 1-0. Och det är nyförvärvet Pelle Hedlund. I sin första match i Nybrotröjan så går han in och gör 1-0. Kom igen! Adam is so far. You have to help him like we can get the puck. Nyman kommer förbi där Botén och vi har friläge för Nyman och vi har 2-0. Aj, vad det är väldigt snyggt hockeymål av Jonas Nyman som gör sitt tredje mål här i Allettan. Aj, vad iskallt. Fem sekunder kvar av första perioden och vi kan väl summera första perioden här, Claes. Vad säger du? Vi har 2-0 till bottalaget Nybro. Ja, jag tycker Nybro är ju hetare i de situationerna. Kalmar har eller får lite långa anfall också, men de kommer inte riktigt in på mål. Två väldigt heta chanser som man missar, men i det stora hela så är det fördel Nybro. Vi spelar fram på eget mål, vi lite. Bli lite bättre. Lite närmare så att vi får bort sig från kan styra, så att vi kommer lite tajtare på dem, men lite hårdare framför. Ja, välkomna tillbaka här till Hatstore Arena där vi har en 2-0 ledning för bortalaget Nybro. Lägger den i mitten till Hirsch. Ja, där måste han bara lägga den djupt. Håller den Bengal. 3-3, Bengal kliver in i mitten. Skjuter, testar, retur, Väyrynen. Missar den pucken. Kalmar kan vända. Fridolfsson. Mål. Där har vi mål. 2-1. Ja, det går fort i hockey. Ja, det är helt otroligt där att Nybro har ju två jättelägen att göra 3-0 och så vänder Kalmar och gör 2-1. Ja. Jätteläge Hirschisch kommer. Åh, bra försvarsspel av Savelakti. Nu har vi en mot en duell mellan Ottosson och Luxiala. Fritto! Another one, move the legs. Don't stand still with your guy. All the time movement. When you have a chance to drive in. Once you go, not many hope for pass. He won 3-0.
fint av Alexander Nilsson och bara sluten så att Nybro får en tekning i Kalmarzonen. Weirunen kastar in den. Vi har slut på andra perioden som slutar 1-0 till Kalmar. Och ja, väldigt mycket känslor. Det hände bara sista fem minuterna här så var det verkligen heta derbykänslor. Kapitulera. De är ju fruktansvärt duktiga här, spel 3 mot 3. De har ju en riktiga duktiga skridskoåkare. Lacken, men det var bra så fick ju Kalmar få Brandhammar byta. Snabb Selin också snabb med Lux. Jalla, det är en helt annan division. Han kommer förbi och igenom. Oj. It's hard to be a better team in a whole 2 hours. That's quite normal in hockey, but same time we lose our game a little bit. In a couple of momentums, we was better team today. And yeah, that last goal, we can do something about it, don't worry about it that. But it was a good first 30 minutes, and then what usually in hockey life happens, Doki, you have a pretty hard time in the 2-3 period, and how's that feel now? So that's good for everybody to understand. You're supposed to be patient. It's a long, long way, 2.5 hours. Sometimes shit happens, but you have to be patient, and at the end of the day, you're going to get the prize. All right, thanks a lot. Now we just have to let the fast board a little bit, and then tomorrow on the ice, and we keep going like that. All right, thank you. Nice game, boys. Little brother, Dougie. Good job, boys. Good win. Hip, hip. Hurra, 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 hurra.